Hej allesammans, idag ska vi öppna en size holiday gift. Och det här är typ en kalender, men ändå inte. Jag har öppnat size, vad ska man säga, jag ska bara ta bort den här lilla klisterlappen, size produkter tidigare på julgrejen. Men de har gått över lite, jag fick en liten förklaring utav den fantastiska kvinnan på, vad heter det, Scandinavian Cosmetics, som har Sensai, om hur de har tänkt det här då. Och det är en 12 luckors, och antingen så öppnar man då varannan dag, varje dag, ja men du vet så. Och de har tänkt det här lite mer som en holiday gift då. Det är i alla fall Sensais tanken med den här, och inte direkt en traditionell adventskalender. Med det sagt, jag tänker, jag fick den här utav Sensai, och jag tänker, det är klart att jag ska öppna den. Den finns att köpa på Kicks kanske. Skitsamma, den finns att köpa. Jag länkar den här nedanför. Det är en reklamring, precis som vanligt. Och jag är taggad. Gud, nu är det någon som kör svinhårt med sin gräsklippar här utanför. Men vet ni vad, ni får faktiskt tyvärr leva med det, för jag har inte tid att vänta ut det. Men jag skittaggade i alla fall den här. Den brukar vara jättefin, och jag tycker väldigt mycket om Sensai. Jag har sagt det förut att deras nattmask i blå stor burk, den kostar en halv fot och 3 öron, och ändå skulle jag betala det priset. Jag har betalat det priset flera gånger, och jag skulle göra det igen. Det är något av det juligaste jag vet, och det älskar jag att köpa när jag verkligen vill lyxa till det. För Sensai är just det, lyx. Låt oss öppna lucka nummer 1 i Sensais visir adventskalender för 2022. Först har vi fått deras Absolute Silk Micro Mousse Treatment. Och sen vill jag också säga det, apropå, förlåt Sensai, men apropå Sensai, det är ju ett väldigt, väldigt, väldigt lyxigt japanskt märke. Så här förväntar vi oss inga fullstorlekar med skjut, alltså du vet, för det här är dyrt. Sensai är dyrt, och det är många som svär vid deras produkter, vilket jag förstår. They are lovely. Det här är i alla fall deras Micro Mousse Treatment, och det står a first step anti-aging lotion in a micro mousse infusing the power of, det här japanska ordet som genomsyrar Sensai, I'm sorry. Och den hjälper då till att få flawless silky skin. Så det är liksom som en, ja, det är som ett mousse-serum kan man väl säga. Jag har inte testat den, jag har känt att det inte riktigt var min kategori. Dock så gillar ju min hud ganska ofta typiskt anti-age-produkter och så, eftersom jag är så torr, jag är mycket torr. Alltså jag har mycket små rynkor som kanske inte syns så här på kamera, men om man tittar på min hud, för att jag är så torr, då får man mycket såna här torr liksom linjer. Så min hud gillar typiskt ofta väldigt mycket anti-age. Men det är det första vi har fått i lucka nummer 2. Alltså deras dubbelklänsningssystem, som jag hoppas att vi får den här gången, är ljuvligt. Det här är deras Absolute Silk Fluid. Och fluiden, den är väl då det som är dagkrämen, va? Jag tror det. Vi ska se här. Jag ska faktiskt ta ut den här lilla, för att jag vill att ni ska veta vad det är för någonting. Ja, precis. Divinely Silky Touch Moisturizers. Moisturizer. Så de här då använder man ju då i ordning, om ni förstår. Det här är som ett helt litet hitteluring, om ni fattar. Jag vill verkligen bli mer insatt med Sensai, men jag vet inte om ni är intresserade av det så jättemycket. Alltså jag vet ju att ni likt mig är, älskar nattmasken med all jävla förståelse. Sjukt trevlig. Men jag har inte pratat och testat så jättemycket annat. Ja, vi ska se om flera av mina favoriter dyker upp. För att jag har några stycken till produkter från Sensai som jag skulle betala den dyra prislappen för om och om igen. Här känns tung. I lucka nummer 3 så är det, det är, den här är trevlig, den här har jag testat. Det här är deras Illuminative Cream ifrån den här Absolute Silk. Och det här är 15 ml, det är ändå en riktigt bra storlek. Jag tror jag ska spara alla de här små instruktionslapparna. Alltså all information finns ju säkerligen på internet, men om man bara vill slå en kik. Men det här är alltså deras typ lite mer, ja i alla fall, det är en anti-aging kräm som är lite rikare, lite fetare. Där har jag testat den, som sagt, jag gillar det på min torra hud. Och det står här att den ska hjälpa till med fine lines, wrinkles, focus on dark spots, brightens the entire face, infused with radiance. Och som sagt, den här har jag testat, och det är stor chans att jag faktiskt sparar den här till mig själv, för att den här är sjukt trevlig. Alltså ni ser bara konsistensen. Den är så här rik och härlig utan att vara för fet, och den bara
smälter in som en dröm. Den här är i glas, det är lyxigt. Oj, oj. So lax, hörni. Lucka nummer 4. Ska vi se här. I lucka nummer 4 så har vi fått deras... Ja, där pratade vi om de här steppen då som jag verkligen tycker om. Det här är deras Silky Purifying Cleansing Oil. Som är alltså steg 1 i deras rengöringsrutin. Precis som jag gör och många andra företag, förespråkare och hudterapeuter och så. Så är ju dubbelrengöring... väldigt populärt och väldigt omtyckt. Och då är konceptet är ju då att du använder en olja först för att lösa upp smink, solskydd, hudvård, allt sånt. Och sen rengör man faktiskt huden med en rengöring, en mjölkrengöring eller skumrengöring eller vad det nu är, gelé. Och den här är sjukt trevlig som ett första stegs rengöring. Jag har inte riktigt motiverat den att köpa fullstorleken. Men jag skulle verkligen kunna tänka mig att göra det. För det är en väldigt trevlig olja. Allt bara glider av, det löser upp allting. Och det blir ingen så här jobbig oljeyta, inget sånt. Älskar den, den är skittrevlig. Jag brukar alltid spara alla minisar. Och när man kan välja den som en perk, du vet så här, som ett free, alltså en sån här liten som ett test och sånt, då väljer jag alltid den. Så den är supertrevlig. Really nice. 5. Jag bara, men vi har ju bara öppnat 4. 5. Väldigt fin kalender också måste jag säga. I den här så har vi då fått Creamy Soap. Och det är alltså steg 2. Det är deras... jag vet inte om de har fler. Det är de här två rengöringarna som jag har testat. Och till skillnad mot oljan så har jag haft den här tidigare i fullstorlek. Och den är väldigt trevlig. Det är en väldigt, väldigt rik tvål. Så att om ni tänker typ en del tvålar... Ni vet, om ni gör så här i händerna med en del tvålar så blir det nästan lite... Jag säger flötigt, men jag säger det på ett bra sätt. Alltså det är en väldigt rik tvål, så den försvinner inte direkt i kontakt med vatten. Och den här är en sån, så den är väldigt återfuktande nästan. Det är få rengöringar som jag känner mig så absolut inget... Alltså jag är absolut inte mer torr efter att jag rengjort ansiktet än innan. Utan snarare mer återfuktad innan jag ens har tillfört någon egen fukt. Så de är, den här rengöringssystemet, skulle jag rekommendera någonting från Sensai... Att ni vill börja någon ände, om ni inte vill börja med typ en kalender då. För det är ju ett väldigt bra ämne som sagt att börja i om man är sugen på att testa ett märke från scratch. Men om man då vill börja med fullstorlekar, då tycker jag de här två och nattmasken. Ljuvlig. Jag har lite kvar min nattmask i badrummet. Och jag fasar varje gång jag använder den. Men alltså det ska ju göra slut på så såklart. Men jag känner just nu i och med alla köp av alla kalender och så. Att det liksom inte kanske är läge att köpa nattkräm för typ såhär 2 500. Men jag vill så gärna för den är så fenomenalt bra alltså. Shit alltså vad bra den är. När man pratar om trollen. Boom. Då har jag några dagar till. Det här är alltså extra intensiv mask, det är den här jag pratar om. Och den är, nej men alltså den är så bra. Och den här brukar vi, alltså jag har tänkt på det flera gånger. Jag diskuterade det här med Fredrik bara häromdagen. När jag såg att den här var på väg på posten så satt vi och pratade lite. För att han tycker också, Fredrik tycker också jättemycket om den här nattmasken. Och det här är ändå 15 mil, yes. Och vi satt och diskuterade att den här nästan inte kommit i några kalendrar i år. Den här brukar komma i typ alla hudvårdskalendrar. Men de har varit snåla mot oss. Nej men den här är så bra. Den här är så bra. Den här är så bra. Om ni inte har gjort det, vilket jag tycker att ni borde göra, förra året, för ganska precis snart ett år sedan, eller för 10 månader sedan, så var jag och Fredrik nästan 2 veckor, nej, 10-11 dagar kanske, på Zanzibar, som tillhör Tanzania i Afrika. Och då vloggade jag hela den resan, vilket var fantastiskt roligt. Och det är så roligt att titta tillbaka på. Och där pratade vi jättemycket om den, för den, vi liksom levde med den. Och Fredrik tog så mycket utav den och jag var så ledsen. För att jag var så snål. Men då köpte jag faktiskt en ny på flygplatsen på vägen hem. Så, men jag älskar den, förlåt, jättelång historia. Kärleksbrev kallas det, men den är ljuvlig. Alltså, ljuvlig. I don't even know. Oj, oj. Jag var generös sen sig. Vi har fått deras extra intensive 10 minute revitalizing pads. Det är alltså såna här gissar jag, eller? Är det det? Under ögon, ja det är det. Under eye masks. Jag tror att min vän Dominika, hon är makeupartist. Jag tror att hon brukar använda de här på set. Hon älskar i alla fall Sensai vet jag. Jag tror att hon brukar använda de här på sina modeller innan set. I'm going to have to try that. Jag har inte testat dem. Så det måste vi göra. 8. Ah. Oh.
Ikea. Gud vad han klipper gräset här nu då. Oh, vi har i alla fall fått en full storlek lipglas. Lipglasen ifrån Sensai är jättetrevliga och väldigt återfuktande. Vilken färg har vi fått? Vi har fått Shino 03 någonting coral i alla fall. Ser ut verkligen som en, men gud, ska jag dra igen här? Är det igendraget? Nej. Det kan ju inte bara vara jag som hör det där, men jag drar igen det helt. Svinfin färg i alla fall. Älskar läppglansen ifrån Sensai. Väldigt återfuktande och väldigt härliga. Lite mer som läppoljor än läppglans egentligen, tycker jag. Lucka nummer 9. Vi har fått, varje gång, och då menar jag varje gång, som någon skriver till mig och säger, och det händer väldigt ofta, jag får inte det här att funka, mascaran bara rinner, den blir svart, den kladdar av sig, det blir inget bra, den rinner. Då säger jag alltid, och du vet, de har testat allting då, vattenfast funkar inte, vanlig funkar inte. Då säger jag alltid, testa Sensai, eller valfri 38 graders mascara. Det är bara det att jag älskar Sensai. Och vad är då det? Jo, en 38 gradig mascara är en mascara som inte går att tvätta bort om du inte har 38 grader vatten liksom, för att skölja bort den. Med andra ord, så länge du inte har feber så kommer du liksom inte kunna, den kommer inte kunna rinna av. Den har också en fantastisk hållbarhet på fransarna. Den är fantastisk, tycker jättemycket om den. Så har ni problem med att mascaran alltid bara rinner och det blir svart, och ni tycker att ni har testat allt och testat, du vet, googlat allt och gjort allt och ändrat allt, testa en 38 gradig och testa en size variant om ni har råd, för de är skitbra. Och det är en game changer för jättemånga. Så, really really good. Jag gillar den själv, super mycket, super trevlig. Nu använder jag ju så mycket fransa, vet ju ni. Men jag gillar den ändå. Lucka nummer 10, fan vad jag tjötar. Ah, lip treatmenten, yes! Okej, okay. Total lip treatment, magnifik. Mer som en läppmask än ett läppbalsam. Alltså lite rikare, fetare och så. Men ljuvlig, så återfuktande, så mjukgörande. I love it. Gud vad jag har tjatat länge om en 12 dagars. Men alltså Sensai förtjänar fan mer hype än vad de får alltså. Lucka nummer 11 som är den näst sista. Och det är deras, oj, Throat and Bust Lifting Effect serum, eller det är typ som en hybrid. Det är alltså tänkt här till näck och dekolletage, för att många glömmer ju bort nacke och dekolletage, och då kommer du ju vara super smooth och vacker i ansiktet, och så kommer du liksom inte vara det på nacken. Väldigt populär produkt. Jag använder all min hudvård i ansiktet, även på nacke och ner här lite på bröstet. Så jag känner inte riktigt att det här är någonting som jag behöver än. Men jag brukar ge dem här till min mamma faktiskt, 'cause she's wrinkly. För att hon har då jävla inte använt någon solskydd. Min morsa eller. Det är nu, du vet, när man tvingar henne. Men inte innan. Så hon ska få den där, den lilla tanten. lucka nummer 12 då. I lucka nummer 12 så är det, vad har vi fått här då? Body firming emulsion. Den tror inte jag att jag har testat. Det är alltså deras kroppskräm. Men kroppskräm helt enkelt. Emulsion till kroppen. Och emulsion är ju en typ av lotion liksom, eller vad man ska säga. Kul ändå, alltså jättefin, väldigt dyr kalender, alltså den är dyr, men alltså det finns, jag tycker att det är några av deras bästa produkter. Läppglansen är svinbra, lipptreatmenten, mascaran, intensivmasken behöver jag knappast tjata om något mer, rengöringssystemet, och jag vet att de här Absolut Silk-produkterna är väldigt populära. Så att jag, och kul med lite kroppsprodukter också tycker jag, så att jag tycker att den här är jättebra. Har man varit sugen på Sensai så är det här ett jättebra alternativ tycker jag. Som sagt, det är ett väldigt dyrt märke och det kan ibland vara svårt att våga testa ett sånt märke, även om man har ekonomin för det liksom. Alla har vi olika ekonomiska förutsättningar liksom. Och det kan vara läskigt att köpa dyr hudvård även om man har ekonomin att köpa den hudvården. Så ja, superfin kalender i alla fall. Supertack till Sensai och Scandinavian Cosmetics för att de skickade händerna till mig. Så ja, superfin. Tack för att ni tittade, så hörs vi igen i min nästa video.